Ja, det handlar ju om ekorrar, den här presentationen. Va? Och det här är ju en ekorre. Det är en röd ekorre, eller en europeisk ekorre. Det är sålunda en sådan ekorre som vi ser i Sverige. Om vi går ut i naturen, de syns ju ofta, ekorrarna. Och den här sitter ju på en tallgren och skulle skala kottar. På samma sätt som den gör i visan då. Va? Just det. Välkommen till Ekorrarna. På den här skolplanschen så är det ju nog Nils Tirén som har målat redan 1919. Det är ju över 100 år sedan, hur man än ser det, i alla fall från och med nu och framåt. Och på den här bilden så är det ju i en gran som ekorren sitter. Den sitter ju gärna i granar och sådär. De lever gärna i barrskog, ekorrar. Det gör de. Det ser vi tydligt på den här bilden. Iduns tryckeri som Mölndals stadsmuseum har lagt ut på digitalt museum. Okej, nu på denna tredje bild som också föreställer en ekorre på skolplansch som Vänersborgs museum har sparat åt oss digitalt. Så ska ni rita en ekorre. Först så ska ni rita den här krumeluren längst till vänster där uppe, va? Och nu ser den ut som en trea som ramlar omkull. Och sen så lägger man då till svans och öron och sådär på ekorren. Så här gör ni paus lite och så målar ni och ritar ekorrar. Jajamensan. Och så kan ni sjunga Ekon satt i granen också. Ekorrar är inte så vanliga i religionen, men Ratatosk, han är en religionsekorre. Han ingår i den nordiska mytologin. Och han kilar upp och ner längs Yggdrasils stam och vidarebefordrar hårda ord mellan ovännerna draken Nidhögg och örnen Härsvelg i trädets topp. Han är en slags mobiltelefon kan man säga. Som lämnar över värdefull information eller förolämpningar då i det här fallet. Ni kan ju läsa Grimnismal om ni vill fördjupa er i Ratatosk. Betydligt modernare är ju Puff och Piff, eller Piff och Puff som man brukar säga. Chippendale. De är ju inte alls ekorrar utan jordekorrar, men de lever ju mycket i träd. Ändå, så de verkar vara lite ambivalenta, vad är det den saken? Här käkar de i alla fall jordnötter, vilket är rimligare. Och de brukar ju reta Pluto eller Kalle Anka då, på olika sätt. Men som sagt var, det är ju inte riktigt en europeisk ekorre, det är det inte. Det är en annan sorts djur, men de får vara med ändå. För vi tänker ju på dem som ekorrar här, det gör vi. Den svenska folktron, som också är en slags religiös utövning alltså, så finns det olika tankar om ekorrar. Och då tänkte man så här, om man äter ekorre så kan man få epilepsi. Det stämmer inte alltså, påhitt. Och pulveriserad ekorrhjärna var ett medel mot svindel eller höjdrädsla. Och ekorrtänder, det kunde man använda som spådomsredskap. Så där höll man på. Och det är säkert fortfarande människor som tänker i sådana här banor alltså. Det är lite lurigt. Och lite religion är det också. Man får ju jaga ekorre nu om man vill. Om man har jaktlicens under vissa delar av året. Det är inte mycket mat på dem alltså. Det är det inte. Men man kan ju också använda dem som päls. Men då får man i alla fall inte epilepsi om man äter dem. Så är det. Men man får tillaga dem ordentligt. Den absolut mest moderna ekorre som jag har hittat i kulturen, det är ju Sandy Cheeks. Som är med i SvampBob Fyrkant. Hon vill gärna leva under vatten. Har jag förstått. Och det är ju en kvinnlig ekorre som
som man kan läsa om här i engelska. Så ja, det här är då en engelska uppgift. Läsa om Sandy Cheeks på engelska. Varsågoda!